Jönsson som då var domprost som gjorde det för att homosexuella eller hbtq-personer skulle få fira mässa. Och det har man gjort varje år sedan 1980. Och den har varit ekumenisk i princip från start, den här mässan. När Ludvig Jönsson dog några år in på 80-talet så tog kristna regnbågsrörelsen, EKO, över ansvaret och idag så firar vi det väldigt nära Ekumeniakyrkan. Ja, det görs ekumeniskt sedan många år tillbaka och ibland också inte religiöst och sådär. Och sen har hbtq-arbetet i Stockholm, i Sverige, i kyrkan vuxit lite ur det här kärlekens mässa. Så jag tänkte att vi grundar oss i den här kärlekens mässa och sen så tittar vi ekumeniskt hbtq med basen i just kärlekens mässa. Och då är min första fråga till er, när ni var på kärlekens mässa första gången. Jag vet när jag var på kärlekens mässa första gången, för att jag, om jag får säga så, är lite yngre. Så det var så sent som 2017. Men Jenny, när var du på kärlekens mässa första gången? Hörs jag? Ja. Jag vet inte exakt när det var, men ungefär 20 år sedan skulle jag tro att det var. Jag kom till Stockholm som pastor i Immanuelskyrkan och var här och hörde om det som pågick under Pride-veckan och framförallt kärlekens mässa. Och gick säkert på någon själv och sen ganska snart så frågade jag om vi kunde få ansluta för det. Jag tror det hade gått lite ner i lågvarv, det ekumeniska inslaget ett tag. Eko var ju alltid med, men vi församlingarna var inte så närvarande. Så jag frågade om vi kunde få ansluta igen och så började vi bygga upp det mer ekumeniskt. Från att vi också från Ekumeniakyrkan anslöt igen, vilket vi också hade gjort tidigare. Så ja, ungefär 20 år sedan kanske. Anna-Karin, du då? Jag har ju bott i Skåne innan jag blev upplänning, så att jag har inte varit här så mycket. Men man kan säga att jag har en liten svag anknytning till den första gången det firades. För min fru är döpt av Ludvig Jönsson som startade den 1980. Så jag har i alla fall en lite svag anknytning dit. Och sen var jag nog i början på 2000-talet första gången. Jag kommer i alla fall ihåg mest det Maranatha som stod utanför och dömde oss till helvetet ungefär. Men, och det är lite synd, men man minns ju ofta ogräset bättre än det friska, tyvärr. Och Eva, du är väl den som då kanske var först? 1980 så skånska jag är. Och för att fylla i att redan då var ju det som hette ekumenisk nattvardsgudstjänst i homosexuella frigörelseveckan. Så långt tror jag man skrev det för att alla skulle veta vad det var. Redan då var det ju enande i och med att människor kom dit som tillhörde olika trossamfund. Inte så att deras ledningar tyckte att det var en jättebra idé, men de kom dit. Och det var ju också så i ekogruppen att man tillhörde olika trossamfund. Och jag vågar säga att vi hade viss överrepresentation från Frälsningsarmén och Pingströrelsen. För att de var de som minst kunde vara öppna i sina församlingar. Och sen har det fortsatt. Ingen Maranatha längre. Nej, nu slipper vi de stora protesterna i alla fall. Och ni har alla predikat, va? På kärlekens mässa. Några gånger till och med kanske. Eva, du predikade så sent som i år. Ja, jag kom på att det var 4:e gången, så att nu får någon annan lösa av. Och Eva, när predikade du första gången? Hur har det förändrats att predika 2025 jämfört med när du predikade första gången? Det måste ha varit någon gång slutet av 80-talet, början av 90-talet som jag predikade första gången. Och då var det ju fortfarande en rätt nervös stämning i Storkyrkan. Vad ska hända? Polisen var där, civilklädda. Man hade ögon överallt för att se vad som skulle kunna hända. Och sen var det ju väldigt... Man andades ut när ingenting hade hänt, vilket det ofta inte gjorde.
Men det var ju också en oerhörd tacksamhet bland många av de som kom dit. Som kunde gå med sin partner i handen fram till nattvardsbordet och kunde inte göra det i sin egen församling. Och Eko hade ju då ett mål att när alla kan vara sig själva i sina egna församlingar så ska Ekoklubben upphöra. Ett par mål, men Kristna Regnbågsrörelsen finns fortfarande och det är också jätteviktigt. Ja, vi har 30-35 år senare fortfarande väldigt långt kvar att vandra på många sätt. Anna-Karin, du har också predikat. Jag har predikat där i Storkyrkan 2006, tror jag det var. Och jag vet att jag har skrivit en liten bok om, där det också nämns lite av predikan. Jag fick väldigt gott mottagande för att jag påstod att när Martin Luther var som mest förtvivlad så sa han inte jag är heterosexuell, utan han sa jag är döpt. Och jag tror att den där perspektivförskjutningen är väldigt viktig. För många troende hbtq-personer är det ju kanske omöjligare att avsäga sig sin tro än sin sexualitet. Men framförallt så är det ju viktigt att det finns plats för allt. Men liksom rörelser som Eko och så finns ju för att tron är ändå på djupet vår djupaste identitet. Och sexualiteten kan ju faktiskt skifta mellan åren och när man lever och så. Men tron kan vara det kontinuum som inget annat kan vara. Och Jenny, när predikade du? Jag tror att det var när jag var ny regional kyrkoledare i Equmeniakyrkan som 2013 eller 2014. Och hur var din upplevelse då som ny på posten i Equmeniakyrkan, som kanske har vandrat en liten annan väg och också ett nytt samfund? Hur var det att predika på kärlekens mässa då? Ja, men det var ju ett väldigt stort förtroende att få göra det. Att känna att jag hade det förtroendet både av de som organiserade gudstjänsten men också av mitt samfund, att jag kunde vara där. Och då var det ändå ett antal år jag redan hade gått i kärlekens mässa och kände mig själv väldigt hemma och trygg där. Men de första gångerna jag var där så vet jag att det var en del känslor som var väldigt starkt positiva för mig. Och en av dem var ju det här som jag redan antytt, en kyrka full med människor där man vet att många av dem kanske inte känner att de kan gå i gudstjänst någon annan gång eller någon annanstans. Men sen var det också känslan för mig att komma dit som själv inte hör till hbtq-familjen utan är det jag har lärt mig idag kallas allierad. Jag har liksom känt en längtan, tror jag, ända sedan jag var teologstudent, att få vara en välkomnande kyrka för hbtq-personer. Och sen komma in i den här gudstjänsten medveten om att jag hör egentligen inte hit. Här är det jag som är minoriteten. Och folk skulle mycket väl kunna säga till mig att du får nog gå ut härifrån för att vi klarar inte av er som hör till den förtryckande majoriteten. Men jag var så välkomnad och jag kände att jag fick vara så hel där. Så det har varit på många sätt den starkaste andliga upplevelserna jag har haft har varit just den här kärlekens mässa, av den anledningen att jag har fått känna vad det innebär att välkomnas. Och så också det här då att få komma i en gudstjänst och känna att jag kan släppa ner axlarna för jag behöver inte förklara det uppenbara. Det som för mig är självklart att jag läser Bibeln, jag tror på Bibeln och det är för mig självklart att man kan vara kristen och hbtq-person. Ingen frågar mig vad jag menar med det, utan här kan vi bara släppa ner axlarna och utgå från det och ta det lugnt. Och du som då, man tänker Svenska kyrkan ser sig ju som en föregångare och är en föregångare i hbtq-frågor och det är i Storkyrkan vi är och sådär. Hur har det varit som representant för Equmeniakyrkan att få glida med på det tåget? Svenska kyrkan är ibland lite överdrivet stolt över sin hbtq-väg.
Nej, men det tycker jag inte. Jag tycker nog, alltså ekumenik är ju alltid lite knöligt och bökigt och sådär. Man ska förstå hur man ska få ihop gudstjänstordningar och tillstånd och vem som får göra vad och sådär. Men vad gäller hbtq-frågorna är det snarare känt tvärtom, det du inleder med. Att tänka att vi kan få någonting som enar oss. Att det här faktiskt, här kommer vi ihop som vill samma sak och vi kan göra det och det går bra. När vi kommer från olika kyrkfamiljer också, att få enas i något som enar oss. Tycker jag snarare har varit lite slående. Anna-Karin? Jo, men man ska tolka historien lite sanningsenligt. För det är faktiskt så att samkönade par fick vigas i denna kyrkan, i Norrmalmskyrkan, innan de fick vigas i Svenska kyrkan. Och det har att göra med att lagförändringen 2009 gick igenom den 1 maj för könsneutral äktenskapslagstiftning. Och Svenska kyrkan hade inte sitt kyrkomöte förrän på hösten. Så att i Svenska kyrkan blev det inte möjligt att gifta sig som samkönat par förrän senare på hösten. Men här i Norrmalmskyrkan kunde man göra det från den 1 maj. En applåd till Norrmalmskyrkan. Vi skulle kunna prata ett helt seminarium också om Norrmalmskyrkan, men låt oss göra det någon annan gång. Om vi ska röra oss bort lite från Kärlekens mässa och lite mer till vad det har utvecklats till. Men en sista fråga just i det här med historien, vad som grundade. Eva, du som var på första Kärlekens mässa, som inte ens var Kärlekens mässa då, för Kärlekens mässa utvecklades på 90-talet, men det som föregångare. Hur har det förändrats från 1980 till 2025? Ja, det ändrades ju när Stockholm skulle ha Europride 98, kan det ha varit det. Då en grupp bestämde sig för att skriva ny musik och nya texter till mässan. Så att inte, alltså det första vi firade såg ut som en veckomässa i Svenska kyrkan ungefär. Men då Kristin Elf som är präst, Gunilla Lindén som är präst och Mikael Augustsson som är musiker satte sig ner och formade de här sångerna som fortfarande finns med. Och som är skrivna just utifrån hbtq-perspektivet och inte bara plockade ur någon av våra psalmböcker. Och det håller ju ändå varierat lite med åren sedan 98. Det ska i ärlighetens namn sägas. Något år försökte man sig på en interreligiös gudstjänst. Men grunden är ju de nya texterna. Och det kan vara läge snart att skriva nya igen. För det har gått några år sedan 98 och liv och omgivning har förändrats. Men obrutet, pandemin var väl ett undantag, så har den firats sedan 1980. För bara nämna, spännande var ju i början när Ludvig Jönsson, den dynamiske man, domprosten, hade stött på tillräckligt många för honom hbtq-personer som inte kunde vara i sina församlingar. Han sa att detta är inte rimligt. Och så på kort tid inbjöd han då till gudstjänst och han hade ju också medias öra. Så att inför gudstjänsten, dagen innan tror jag det var den första, så hade Svenska Dagbladet på första sidan en inbjudan till gudstjänst för hbtq-personer, eller homosexuella som det heter enbart då. Så att det var stort när det skedde, väldigt stort. Jag tänker att den tiden var ju väldigt viktigt att nämna fler som var med om den där första mässan. Jag träffade för några veckor sedan en av dem som var aktiva och bildade ECHO här i Stockholm 1976 och du är här idag, Jan Eje Ferling. Och du berättade för mig att 1980 så var det Ludvig Jönsson och det var också Lennart Koskinen. Och det var Barbro K. Gustafsson som också var väldigt med i den första gudstjänsten och formade den. Men det är någonting med Ludvig Jönsson som är väldigt avgörande och grundläggande. Och det är att när vi
vi har skrivit en bok, min fru och jag, Äkta makar, en queer historia. Och när vi har finns att köpa här ute, ja. Och det finns några få ex. Och det vi har funnit är att den enda person som har sagt att kyrkan borde be om ursäkt till de homosexuella är Ludvig Jönsson. Alla andra har velat positionera in sig och vara med och klart ni ska räknas med och så. Men han hade någon grundläggande rättsuppfattning om att orätt hade begåtts mot homosexuella människor under lång tid i vårt samhälle. Och det skulle kyrkan göra bot för. Och jag har aldrig hört någon ta upp detta. Men jag noterar att Ludvig Jönsson hade ett annat språk än de flesta alla andra. Om vi går till er bok då, tycker jag alla ni ska läsa. Och framförallt just när du nämner namn som vi så lätt glömmer bort. Alldeles för många namn. Så vill varmt rekommendera speciellt en yngre generation att läsa er bok för att få det här historiska perspektivet. Men då skriver ni också om den här välsignelsegudstjänsten som ni hade. Ert bröllop var ju då en välsignelsegudstjänst för att det var före samkönade äktenskap i Svenska kyrkan. Och den gjorde ni ekumenisk. Ni hade lite fördelen av att det inte fanns några ramar riktigt, eller ni var lite först, och då kan man göra lite som man vill. Berätta lite. Det var ju fantastiskt. Det var ju Tuulikki Koivunen Bylund som var domprost i domkyrkan. Och hon hade ju visat sitt mod några 3 år tidigare när Elisabeth Olssons utställning fick visas på diabilder i kyrkan. Och inte en knappnål kunde höras under den tystnad som uppstod i domkyrkan. Och hon hade ju blivit bombhotad och domkyrkan med henne. Och hon hade stort mod, så hon lät också oss utforma en gudstjänst som vi verkligen ville. Vi ville fira mässan som vi kallade kärlekens gåva och fira med mässa och välsignelse över samkönat äktenskap, partnerskap. Och då ville vi ju att alla våra kamrater skulle vara med. Och det var Ulla Bard från Baptistkyrkan, det var Viggo Junkes från Missionskyrkan, och det var vad heter hon som var regionalkyrkoledare? Helene Friberg. Ja. Helene Friberg var med, också från Missionskyrkan. Och det var Peter Brune från katolska kyrkan. Och vi hade vår muslimska vän med från Bosnienarbetet som var jurist och vittne. Och det var så viktigt för oss att den första gången att vi skulle känna att vi hade med oss alla traditionerna så långt vi sträckte oss då. Och kunde genom vår vänskapskrets. Och att också biskop Kristina från Lund var den som celebrerade mässan. Och det gjorde ju att vi gick händelserna i förväg. För först 2005, den 27 oktober, så fattade Svenska kyrkan beslut om att anordna en välsignelsegudstjänst. Och säger också att det är okej för homosexuella personer och hbtq-personer att vara prästvigda och göra tjänst i kyrkan. Men det har man alltså inte sagt förrän den 27 oktober 2005. Och det här var 2001. Så att alla de som var med var ju modiga på sitt sätt, men var också människor väl förankrade i solidaritetsarbete och i kristen tro som liksom centrum hos de marginaliserade. Och det är nog hemligheten bakom historien. Eva? Att fylla i det Anna-Karin beskriver är ju ett paradexempel på hur förändring går till. Att några modiga går först och bryter regler och
gör sitt eget av det och sen förändras det på högre nivå så att säga. Inte bara förändring när det gäller attityden till hbtq-personer utan i annat också. Några går före för att andra ska få modet att följa efter. Och det är ett mönster som går igen och som vi ska komma ihåg också. Jag ville haka på det lite. För att när jag förberedde det här och läste er bok och sådär. Och Eva, jag tycker att det är värt att nämna att du är världens första öppet lesbiska biskop, vilket liksom kanske. Det är omskrivet så. Och jag vet att jag frågade dig en gång om min tes stämde, att det var mycket mer uppmärksammat internationellt än vad det var i Sverige. Och då sa du ja. Och jag tycker att det är någonting vi kanske inte riktigt pratar tillräckligt om. Just det här när vi pratar om att gå före och vara världsledande och så. Men när jag förberedde det här samtalet så funderade jag lite på min egen generation och mig och mina kamrater och undrade, har vi blivit mindre modiga i vår aktivism i kyrkan idag? Ja, jag tycker nog det. Att det är ett mindre mod idag. Och jag vet inte riktigt varför det är så. Men jag tycker jag märker det på flera områden. Det är ofta bara min bror, KG Hammar, som säger någonting. Och några få andra och jag själv ibland och så. Och det är inte så många som sticker ut ur kyrkorna och säger någonting fundamentalt viktigt. Liksom. Det är ju olika generationer. Och en sak vi märker är ju att ändå den generationen med Martin Lind och med KG Hammar och med Caroline Krook, inte att förglömma, och så. Den generationen, den är inte likadan i de efterföljande generationerna. De hade en annan erfarenhet av världen, tror jag nästan att det beror på. För att när jag försökte hitta gemensamma nämnare i de som vågar till exempel tala ut lite mer om Palestina, om folkmordet där idag i Svenska kyrkan, då är det Andreas Holmberg här i Stockholm. Och han har erfarenhet från Tanzania och världen i stort. Och det är Ulrika Fritzson som har erfarenhet från Sydafrika och så. Så jag tror att det är en generation, det är inte ideologin som är annorlunda, utan det är erfarenheten av världen som saknas. Och det är så paradoxalt, för vi lever i en tid som har upphävt alla gränser på ett sätt med de sociala medierna och så. Men liksom ingenting kan ersätta riktiga möten med människor i olika delar av världen och i olika livssituationer. Och jag tror att det är den erfarenheten som saknas hos många av dem som är kyrkoledare idag. Skulle vilja fastna här, men jag känner att vi ändå inte, vi har 45 minuter. Så att, men om vi är på det här, just att möta människor internationellt. Ni har alla jobbat ekumeniskt internationellt på olika sätt. Och här har ju hbtq-frågan också varit knepig, om man får uttrycka sig så. Vad är er erfarenhet av hbtq och ekumenik internationellt? Jenny, vill du börja? Ja, mina mesta erfarenheter internationellt är från World Communion of Reformed Churches, WCRC kommer jag säga framöver om jag ska upprepa det. Som jag var på generalförsamling på världsnivå 2003, tror jag. 2004 var det första gången jag var i Accra i Ghana. Och då var det faktiskt lite känslan av att
komma hem internationellt också. Det är klart att det fanns väldigt många olika hållningar och uppfattningar och om den här frågan, men att det ändå fanns ett samtal om det. Det var kyrkor från fler länder än norra Europa som lyfte frågan att vi måste inkludera hbtq-personer mer och frågor av det slaget. Det gav mig väldigt mycket hopp och insikt om att kyrkan är världsvid också på det här fältet. Vi sitter inte ensamma upp i Norden och ser det här eller har jobbat för det här. Men sen är jag ju, alltså jag har mött alltid, nu är jag ordförande i WCRC Europa och är mest i Europa, och där finns ju förstås alla varianter. En väldigt vanlig variant är att vi inte ska prata om det överhuvudtaget. Så ja, men det är också väldigt nyttigt, och jag är väldigt tacksam att få röra mig i de sammanhangen och att få umgås med människor som har olika hållningar. Att faktiskt sitta vid samma bord, att vara riktigt nära vän med någon som säger att ja, men vi behöver inte prata om det, det är vad folk gör privat. Ja, ni förstår. Men att vi ändå fortsätter att vara vänner och kan ha förtroende för varandra i olika frågor, och så kan vi mötas och förhoppningsvis ta oss fram. Men också jag har ju mitt lilla regnbågskors på ryggsäcken, och när man är ute på någon stadsvandring så är det någon som kommer och knackar på axeln och säger jag ser ditt kors, vad kul! Liksom, kyrka och hbtq i samma symbol. Vad fint, det var ett tips. Tack. Jag låter ordet gå till Eva först. Jag har haft förmånen att vara en av Svenska kyrkans representanter i Kyrkornas världsråd under 13 år. Och där sitter man väldigt långa pass och diskuterar varenda kommatecken i olika policydokument, och det är ganska tröttsamt. Men jag minns vid ett tillfälle där jag och Helga Byfuglien, norsk biskop, bestämde oss för att i det här dokumentet på 80 sidor så ska 3 ord vara med. Nämligen gender, justice och human sexuality, 4 ord. Och det tog 6 timmar att få med de orden efter mycket diskussioner. Och det är ju så också som droppen urholkar stenen, att vi ger oss inte. Och sen var jag tvungen att läsa precis som det stod. Vid ett möte så insåg jag att jag skulle sitta bredvid en rysk-ortodox präst. Och då är mötet 10 dagar och cirka 10 timmar per dag. Och jag tänkte, hur ska det här gå? Och det var efter vårt äktenskapsbeslut i Svenska kyrkan, och rysk-ortodoxa kyrkan hade brutit med oss. Jag tror inte vi sa någonting till varandra med en hej på morgonen de 3 första dagarna. Men sen började vi prata och vi hämtade kaffe åt varandra. Och vi berättade hur vi hade det på hemmaplan. Och där tror jag att det var inte jag som hade valt den platsen, inte han heller. Men man såg till att vi satt bredvid varandra och var tvungna att prata med varandra. Och han visade foton på sina barn, jag tror det var 5 stycken. Och jag visade foton på mitt enda barn och min fru. Och så. Och det är ju så förändring går till. Och i Kyrkornas världsråd har inte han, men andra sagt just detta. Tack för att ni går före, så kan vi följa efter. Det var ju andra kyrkor som bröt med vår kyrka då, den lutherska kyrkan i Tanzania och den lutherska kyrkan i Etiopien. Och vi 3 är de största lutherska kyrkorna i världen. Och där gjorde Anders Wejeryd, då ärkebiskopen, ett jättejobb med att vara i flera veckor i de här olika kyrkorna. Och jag tror att en poäng där var att han tillhörde inte hbtq-familjen. Och att han därför kunde, jag skulle inte kunna göra samma jobb. Jag skulle ha talat i egen sak så att säga, men inte annars. Intressant, för jag skulle precis fråga det. För jag har ju drivit tesen att det är lättare som hbtq-person ibland i de här ekumeniska, interreligiösa eller kanske interkulturella mötena. Så när du sitter då bredvid den här rysk-ortodoxa mannen, att det är du som person som liksom, man får en relation med någon. Att det hade inte varit samma sak om det var en allierad som satt där, för att en allierad kan byta åsikt så att säga, men att
det finns ett människovärde. Vill du säga något mer om just att vara hbtq? Jag tror du har rätt, men när jag nämner vad Anders Weirud gjorde så handlar det ju om att prata på kyrkoledarnivå. Och jag tillhörde ju då också kyrkoledningen, men jag var kvinna, vilket inte är alldeles kom i få i en del sammanhang, och jag var homosexuell. Så att jag liksom föll några pinnhål ner, även om jag hade ledaruppgifter i min kyrka. Ja. Vi har olika roller. Jag kanske ska säga någonting också lite kort om du ska gå vidare. För att bland annat när vi gjorde teologifestivalen 2015 så hade vi bjudit in människor från olika religioner till samtal om hbtq och human sexuality. Och då var också en viktig imam från en muslimsk teolog från Jerusalem, Mustafa Buswai, som liksom är väldigt ortodox och företräder liksom den givna delen. Och det är oförglömligt när han och Monib Yonan, som då var luthersk biskop i Jerusalem, satt och pratade med varandra. Och så säger Monib, förstår du Mustafa, de har det ovanför bordet, men vi har det under bordet. Det är enda skillnaden. Ofta är det här ett ekumeniskt samarbete. Och där är kanske kyrkorna på Pride i Stockholm en föregångare till det ekumeniska Pride-arbetet. Vill du prata lite om hur uppstod det, eller hur har det utvecklats? Ja, riktigt hur det började vet jag inte, men det var väl säkert Eko som var liksom nyckelspelaren från början, och sen så har det ju vuxit utifrån att först var det, vad jag förstår, mest bara kärlekens mässa, och så har man sett fler och fler möjligheter till både program och närvaro på festivalområdet, och sen har vi försökt att leda det här i kyrkorna på Prides arbete mot att gärna liksom lägga ut det så att det gärna pågår över hela stan, men också gärna över hela året, och försöka liksom visa att det här är en möjlighet att inte bara fira gudstjänst en gång om året på en plats. Och det är väl ett av de mest hoppfulla tecknen att kärlekens mässa kyrkan blir allt tommare. Så när vi var där i början så var det helt proppfullt, och det var ju så hoppingivande, och det skulle förstås vara roligt fortfarande, men anledningen att vi inte är det är ju för att det finns så många platser och så många sammanhang, och att fler har någonstans där man känner sig hemma i gudstjänstfirandet nu. Men det har varit, för mig har det varit en otrolig gåva att få samarbeta ekumeniskt kring det här. Vi har så olika möjligheter in i det här arbetet. Den Svenska kyrkan kanske har mer personal och resurser, och vi har mycket engagemang och vilja, och att vi kan få göra det vi kan, bidra det vi kan tillsammans. Och det har gett mig väldigt många ekumeniska vänner, och gjort att jag också resten av året i andra frågor känner människor, har relationer. Så där har kyrkan på Pride varit en hjälp för mycket annat också. Och sen detta, jag har inte så mycket evangelistens gåva, men just på kyrkorna på Pride, och att stå i tältet på Pride-området och få säga till människor som aldrig har vågat tro det, men du förstår, det går jättebra att vara både kristen och hbtq, och så få se hur den här befrielsen förmedlas, eller till människor som skulle vilja få säga det men inte har vågat, att det är möjligt att vara pastor eller präst och se det så här. Att få förmedla den befrielsen är fantastisk att få vara del av, och det är faktiskt bara möjligt för att vi gör det ekumeniskt. Det skulle aldrig gått i egen kraft. Sverige är ju ett land som ligger väldigt högt i hbtq-vänlighet, och det har naturligtvis att göra med att det har trätt ut också runt om i landet att man kan vara officiell offentlig hbtq-person även på små orter. Det var ju otänkbart för 50 år sedan. Då åkte ju alla till Stockholm som inte kunde vara offentliga på sina egna orter. Men idag har det ju kommit och det som jag vill säga ekumeniskt,
är kanske att det pågår ett väldigt viktigt samtal inom alla de stora kyrkofamiljerna idag. Det finns en ortodox forskningsprojekt om mänsklig sexualitet och samkönad kärlek. Och alla tycker inte lika naturligtvis, men studierna pågår. Och det som har varit, och det är likadant i den katolska kyrkan där påven Franciscus har öppnat dörrarna, och tycker jag nästan vid gavel för hbtq-personer genom att han varje månad mot slutet av sitt liv träffade transpersonerna i Rom, och han såg till att det kom dokument i Vatikanen, mänsklig värdighet, som fördömer all förföljelse av hbtq-personer och så. Så det togs väldigt viktiga steg under hans pontifikat. Och det spelar roll. Allt detta som sker på gräsrotsnivå och det som sker på kyrkoledarnivå. Det är liksom samverkan däremellan. Och vetenskapliga studier över sexualiteten. Och inte minst hbtq-personer själva som har varit motor väldigt mycket i förändringarna runt världen. Vi har 5 minuter kvar och jag har typ 1 miljard frågor jag skulle vilja ställa. Men jag tänker avsluta med 2. Och den första då är, om vi ändå landade lite kanske i att vi är lite mindre modiga idag. Och vi ser en ganska mycket backlash i samhället. Jag vet att det pratades om det här på förmiddagen. Och generellt så har vi ju väg för att vandra. Vad vill ni skicka med mig och min och yngre om mod i att vara hbtq-aktivist i våra kyrkor i Sverige idag? Eva? Jag tror att historien är jätteviktig för mig som är 71, men också för de som är yngre. För att vi ska se hur långt vi faktiskt har kommit. Vi behöver komma ännu längre, inte minst när det gäller transpersoner som nämndes. Men se att det har varit en utveckling. Det är ingenting som förändringen i Svenska kyrkan har inte ramlat ner från himlen från en dag till en annan, utan det har varit ett arbete och en kamp där, och likadant i Ekumeniakyrkan. Att lära oss av historien och sen gå vidare. Och sen tycker jag att alla, jag ska göra det om och om igen, ska lyssna på Mikael Wiehes sång. Här är en sång till modet. Apropå, är vi mindre modiga nu? Jag lyssnade på hans sommarprogrammet i efterhand bara häromdagen, och där finns den sången med. Jag kan den ju, men jag har inte tänkt på den på länge. Men sjung den om och om igen. Anna-Karin? När man skriver böcker så håller man ju domedag över sig själv, som Per Forstin brukade säga om författarskap. Och jag har ju upptäckt att jag har varit mycket mindre modig än vad jag hade hoppats när det gäller hbtq-frågor. Jag har velat passa in liksom och vara normal. Liksom så till den grad att jag gick sönder när jag jobbade i Genève under 4 år. Men modet, så därför befrielsen för mig till modet har nog kommit framförallt genom spiritualiteten. Att våga vara en dåre för Kristi skull. Att liksom inte behöva vara normal för att accepteras, utan våga gå vägen att vara en dåre för Kristi skull. Så jag är inte lika rädd längre när folk säger det ena och det andra av mig. För Ignatius säger att det kan vara sånt, det kan vara dåligt väder och det kan vara bra väder. Och det är lika bra att befinna sig i balans. Jenny? Jag känner mig lite ödmjuk för att säga hur man ska vara aktivist, för jag känner att jag hör till dem som ändå fått komma i efterdyningarna av företrädarna, pionjärerna, de riktiga aktivisterna, som gör att det inte har varit svårt för mig att vara kvinnlig pastor eller att stötta hbtq-personer. Men med det sagt så är det viktigt att minnas historien, som du säger Eva, och tänka på vad det faktiskt människor har stått ut med och gjort för att
jag ska kunna vara här idag, för att vi ska kunna vara här idag. Så tack till er som är några år före mig och andra, både i Missionskyrkan, Baptistsamfundet, Svenska kyrkan, Metodistkyrkan och olika kyrkor som har haft de här modiga pionjärerna. Men jag tänker också ibland, när jag i någon fråga tänker så här att är det inte dags att jag lämnar detta galenskap? Kan jag vara med i ett sammanhang som tillåter eller släpper igenom det här och det här? Och då tänker jag, tänk om kvinnor för 50 och 100 år sedan hade sagt, jag ger upp, jag lämnar den här kyrkan, förklarar sig själv. Eller hbtq-personer. Så många som har stannat fast man tycker att man blir oschysst behandlad. Om man känner att det är möjligt och man har kraften att stanna fast man inte riktigt håller med helheten, så kommer det betyda oerhört mycket för sig själv men också för kommande generationer. Så den typen av aktivism, att bara vara kvar och ta plats och utgå från att jag hör hit. Och sen vill jag också säga att det är ändå viktigt att komma ihåg att man orkar inte vara aktivist jämt. Alltså det är helt okej att bara vara. Och i vissa perioder låta andra dra. Det är jätteviktigt att bara få vila i det ibland. Nu har vi 1 minut kvar, så korta svar. Sista frågan. Kärlekens mässa. Jenny, du var inne på det. För 20 år sedan, 25 år sedan så skrev QX att det var liksom hbtq-personernas julotta. Den enda dagen på året som Storkyrkan drog mer folk var första advent. Och idag så är vi betydligt färre. Idag går det jättelätt att få hitta en plats. Har kärlekens mässa spelat ut sin roll? Nej. Nej, men man är victim of one's own success. Nej, och inte minst för att det kommer heterosexuella människor dit numera också, har säkert gjort ett tag, som gillar ett annat språk, en annan ton i gudstjänsten. Så fortsätt. Vad glad jag blir. Och jag vill också lägga till att jag tror att det är viktigt för att hålla ihop historien, att det är viktigt historievärde. För mig som lite yngre hbtq-kristen så ser jag det som en del av mitt arv. Så att jag är glad över att ni vill att vi ska fortsätta kämpa för det. Tack så mycket. Tack till er. Tack till tolkarna. Tack till publiken.